Ja. VK46. Vi vann det här kampen, hur känns det? Det känns ganska bra. Bra, bra. Vad var det som nu avgjorde? Det var ju jäkla jämnt här, men att va? Vi fixade det. Ja, vi måste små börja på det. Vi gjorde någon större fel i det hela matchen. Jo, vi hade nog väl jämnt på det, visst? Ja. Vi var ju någon gång att vi håller att vi skulle vinna eller... Vad man tänker på det? Ja, man tänker på det. Jo, jo. Men att nu inför nästa år så, bronsmedaljer är ju vunnet, men att man hade tänkt gå lite... Har ni tänkt nästa år? Har ni några konkreta planer på att gradera? Ja. Är det så? I november är nästa år det här värsta motståndare. Är det Granny eller? Cox. Cox, just det. Och har ni tänkt ut något sätt? Kan ni vinna Cox nästa år då? Ja, det måste man se. Det måste man se. Men det var fint känt att det var bra att göra och gratulera. Tack. Det här är det här att jag har vunnit brons. Tack.